c'est bon, de tout servir. Des filles autant d'ailleurs. Test och se om vi kan bygga lite större försättsmodeller ganska nära kameran. Istället för att måla en platt yta. Som gör att man blir lite mer låst vid en viss kameraposition. Om nu Roy vill ändra kamerapositionen så kan vi ändra modellen. Och då så och håller vi fortfarande illusionen av djupet. Så nu försöker jag passa ihop så att den här ligger precis i linje med var det som är den riktiga skalan, riktiga världen, där den tar slut. Så försöker jag få den här att, som, att ta över, så att säga. Frågan är om det kan bli för stor skillnad. Jag är hit och jag dit. Nej, andra hållet. Andra hållet. Det var när jag började tappa tron. Tron på att Gud finns. 時代も年齢も異なる悲しみを抱えた人たち。Jag vet inte vad jag vill. Jag måste be dig att gå nu. それでも人類には愛がある、希望がある。だから悲劇に負けずに生きていける。映像の魔術師がこの時代を生きる全人類に送る万華鏡のような映像史。Är det inte fantastiskt ändå? Vilket då? Allt. Allt.ホモサピエンスの涙。